Här på MPC Automation Systems så arbetar vi med tillbehör till svarvmaskiner framförallt. Har vi gjort i 20-30 år. Jag skulle absolut rekommendera att använda Industritorgets tjänst för att bygga hemsidor. Processen är enkel. De ställer specifika krav på vad som förväntas av dig som beställare och hur man då kan underlätta hela processen för att få det bästa resultatet i slutändan. Ni hade sett vårt företag och sett den hemsidan som vi hade tidigare och såg att det fanns utrymme för förbättringar, och det höll ju vi med om. Sen så hade vi också en önskan här på MPC om att interagera med kunderna mer. Att kunna informera våra kunder om hur mycket värde vi kan skapa för dem med våra produkter jämfört med mer konventionella metoder. Numera är det enkelt för kunden att gå in och specifikt säga vilken modell de vill ha. Så det är spännande.